Ja, tack. Men jag tänkte, så brukar jag också alltid lägga upp det, att du får chansen att berätta själv och sen så ställer vi alla frågor som behövs. Du kan börja berätta om lite grann bakgrunden kring april 2004, vart du bodde och var du hade bott tidigare och så, vad som hände under april 2004. Ska vi försöka. Jag har lite feber också, så att jag kommer att vara väldigt lågmäld i alla fall. Av den anledningen. Men jag skulle vilja börja med hur jag lärde känna Håkan Abrahamsson och Magnus Wiklund. Lite snabbt bara. Det var så att jag lärde känna Håkan först i samband med att vi började en utbildning på Lux för att sälja dammsugaren. Jag går och pratar lite högre. Jag har Jag kan vara jättesvårt närmare att... mikrofonen kanske. Ja, det vore jättebra. Så här då. Är det bättre? Ja, jag tror det. Och det här bör ha varit 95. 97 träffade jag Magnus Wiklund för första gången. Då drev han ett form av säljföretag i Luleå. De här bastukvällarna som Magnus pratar om, som ni har hört, det var på den lokalen där de var. Sen kan jag nästan hoppa fram till 99, för det var då Håkan tog kontakt med mig med anledning av att han hade ett säljtips till mig, helt enkelt. Han trodde att jag ganska lätt skulle kunna sälja ett kassaskåp till några som han hade träffat. Jag tror han har sålt brandsläckare till dem. Jag har jättesvårt att höra. Går, det går inget bra där, eller? Nej, det beror väl på att jag också är förkyld. Se om Ja, det det går går att fan inget bra förbättra för mig ljudet heller, kan jag också. säga. Men om man möjligtvis kan ta den här närmare mig. Om man ska sätta mig på den sidan, jag vet inte. Mittemot den hade mycket plan. Eller om du vill flytta dig åt det här hållet, du kommer närmare min stol. Det tror inte jag hjälper. Men den är ju på i alla fall, det är den. Så det är jäkligt ansträngande det här. Men går det bättre så här kanske? Ja, jag tror det. Okej. Fast du faller tillbaka lite grann. Men försök prata så högt du Ja. kan. Det var alltså 99 som Håkan tog kontakt med mig. Att han har ett säljtips. Några som jag skulle kunna sälja ett kassaskåp till. Med anledning av att jag var kassaskåpsförsäljare åt Jöle Svenska AB. Och det var väl inte det första säljtipset jag fått av honom heller, tror jag. Så vi åker ut till de här bröderna och det visar sig att det är väldigt lätt att sälja ett kassaskåp till dem. Eller ett värdeskåp skulle jag kalla det för. Och det är väl så när man ska sälja någonting så finns det väl en gradering på vad som är lätta att övertala och vad som är svårare att övertala. De här var väldigt lätta att övertala till att sälja det här skåpet till. Det slutade med att de betalade 25 000 kronor för det här skåpet. Jag har hört lite andra siffror nämnas här. 60 000 hade jag nu senast. Det var första gången jag hörde den siffran. Det är fel. 47 000 var det någon som sa. Det är halvt fel kan man säga. Därför att de här bröderna fick ett kvitto på 47 000 kronor. Införstått med att de kunde göra ett lite högre momsavdrag helt enkelt. Och det var väl en av anledningarna till att de var med, beredda på att gå med på att betala 25 000 kronor för skåpet. Sen kan jag väl hoppa fram kanske ett år till här. Det är 2001 ungefär. Jag kan ha fel på ett år hit och dit. Då skär det sig mellan mig och Håkan. Han får låna en bil av mig och han håller sig undan med den här bilen.
så jag vill gärna ha tag på honom, jag vill gärna ha tillbaka min bil, men jag får bara parkeringsböter. Det är det enda listtecken jag hör ifrån honom. Och så han svarar inte i telefon eller någonting. Jag knackar på hemma hos honom. Så det slutar med att jag helt enkelt skriver över den här bilen på honom. Och därmed ser jag upp bekantskapen med honom. Jag hör nog inte ett ljud ifrån honom förrän i januari 2004. Då han ringer hem till mig och är både berusad och upprörd över att jag ska ha, enligt Magnus Wiklund, sagt någonting nedsättande om hans kroppskonstitution. Vad skulle du ha sagt till Magnus Wiklund? Nej, enligt Magnus Wiklund ska jag ha sagt någonting nedsättande om Håkan Abrahamssons kroppskonstitution. Hans könsdelar, när man bestämt. Så Håkan är väldigt upprörd över det här och jag vet inte vad. Det mynnar väl inte ut i någonting annat än att han vill bara ha ur sig sin ilska helt enkelt. Han provar och jag vet inte riktigt vad han vill där, men han säger att han vill slå mig. Så jag säger, då kan du komma hem till mig så kan vi reda ut det här. Men det gör han inte. Sen tror jag att han fortsätter att ringa mig några gånger under kvällen, men jag svarar inte då. Jag är inte så intresserad att prata med honom. Och det är väl i väsentliga drag upplägget till den här intressanta påskhelgen. Jag kan väl säga att det enligt... Okej, vad det här är på förresten. Flacken. Enligt polisens telefonanalyser så har funnits någon viss kontakt mellan mig och Magnus Wiklund i januari. Och, jag tror vi ska be vaktmästaren försöka ordna en sån här hörsnäcka till dig. Alltså det är bättre om jag kan få koppla av lite grann också. Det är lite ansträngande att sitta så här. Det är bättre, för det är väldigt ansträngande för alla, tror jag, både lyssna. Ja, jag tror att min röst påverkas negativt av det också. Förlåt? Alltså min röst påverkas negativt av det här. Ja, visst. Ja. Men om du får en sån här vanlig hörselsnäcka. Det ska vara bra. Med vatten har jag sådär. Ja, en sån mikrofon. Ja, det heter ju inte hörselsnäcka. Som man har kring örat. Så då tar vi en kortare paus. Jag tror jag trycker in min diafragma här samtidigt. Ja, nej. Men är det en mikrofon i den också? Inte bara... Nej, jag tror inte vi kan få det bättre här inne. För det är försök. Men vi tar 5 minuters paus och så kallar vi in ordningsvakterna som är duktiga på teknik. Lite halvviktigt. Det var ju när vi hade sålt det här skåpet och åkte därifrån från de här bröderna, jag och Håkan, så upptäckte jag att vi hade för 17 glömt att lämna några små brickor som hörde till gångjärnen på det här skåpet. Och ja, det var ju lite förargligt bara, så att det skulle de naturligtvis ha. Och Håkan tog på sig att se till att han skulle åka tillbaka, se till att de fick det. Jag hade väl ingen... Efter det är ingen aning om att han fortsatte åka dit om och om igen. Men vi återkommer till det då. Och sen tog jag upp det här med... Förlåt, åkte Håkan ensam tillbaka? Det gjorde han uppenbarligen flera gånger efter det. Men det hade jag ingen koll på. Sen tog jag upp det här lite grann med att under januari och februari så fanns det en viss telefonkontakt mellan mig och Magnus Wiklund. Ja, det kan ju verka intressant eftersom de är precis i tid samtidigt som de gör de här bedrägerierna mot de här bröderna. Men de har ju ingenting med mig att göra. De här samtalen är ju, jag tror den maximala samtalstiden är på 1,5 minut. Så att jag har ju ingen minne alls av vad de här samtalen har gått ut på eller vad det har varit frågan om. Möjligtvis att det har varit någon form av
primecrime.se. Social återkoppling från Magnus Wiklunds sida. Det är han som försöker kontakta med mig i alla fall. Kan jag fortsätta så här eller? Ja, för ja, här går det bra. Nej, men alltså jag ska men det funkar för. Ja, men du menar med, ja, ja, för oss vi hör ju ja, betydligt okay, bättre. Ja, det går bättre för dig också ja, kanske. För då kommer vi fram till den här påsken då. Det är skärtorsdagen den 8 april som jag är ganska säker på att det är Magnus Wiklund som tar kontakt med mig och berättar att han är uppe i Norrland och så jag vet inte hur man återger såna här saker egentligen för att det är ju det är inte så här tvärsäkert längre, det är inte det, men utifrån min uppfattning så är det så här i alla fall så som jag kommer att återge det nu. Han berättar att han kommer upp till Norrland och han berättar att han är på väg till Luleå och då säger jag till honom, då kan du väl svänga förbi mig då, det är ju på vägen och det är alltså på vägen mellan Arvidsjaur och Luleå så ligger Visträsk så det är ingen omväg alls och han dyker mycket, mycket riktigt upp i Visträsk kring vad kan klockan vara då, 1 tiden kanske möjligen att det har varit någon telefonkontakt innan för att hitta vägen det vet jag inte riktigt men i alla fall, Magnus Wiklund för mig är ju en jag skulle kalla honom för resursperson helt enkelt. Ursäkta. Och det är väl av den anledningen som jag håller kontakt med honom. Han har sina kvaliteter helt enkelt. Så han kommer till Visträsk och vi åker mot Luleå och jag vet inte, vi pratar lite grann om allt mellan himmel och jord men det jag är fokuserad på och inriktad på det är ju att se om han kan vara intresserad av att hjälpa till med ett affärsprojekt som är just då lite grann i sin linda och det handlar om Elvi Karlssons tillgång till nepalesiska produkter. Det rör sig bland annat om tulsi te, speciell nepalesisk te och hamrat nepalesiskt papper med mycket hög kvalitet som jag är väldigt fascinerad av, alltså man säger kvaliteten på de här produkterna. Jag och Elvi, vi hade pratat lite grann om hur man ska utveckla den affärsmöjligheten i Sverige då. Av någon anledning så var det då väldigt på ropet med webbutiker. Jag vet inte om det hade varit lika intressant idag. Men det är väl där Magnus Wiklund kom in i bilden. Han var ju väldigt insatt i webbdesign helt enkelt. Att sätta upp en webbutik med allt vad det innebär. Ingenting som jag hade någon som helst kunskap om. Samtidigt så är ju Magnus Wiklund också en person som är väldigt svår att säga, få att committa sig till någonting så att man får ju ta det lite sakta med honom. Samtidigt som man får vara lite noggrann med att man inte själv committa sig för mycket för att då slösar man bara bort energi på det. Så det gick lite halvsegt. Men det var ju heller inte så jätteangeläget från min sida att det här skulle genomföras. Så vi åker ner till Luleå och jag gör ett inköp av en liten whiskyflaska. Och sen åker vi tillbaka till Visträsk och han fortsätter hem till Arvidsjaur.
Man kan ju naturligtvis undra om vi pratade om någonting annat under den här bilfärden på, ja, det måste väl ändå ha rört sig om 3-4 timmar. Och det gjorde vi naturligtvis, men jag har inget minne alls av vad det var i så fall. Magnus Wiklund har ju en annan version av vad vi pratade om under den här resan. Och han säger att jag då ska ha berättat för honom att jag har brottsplaner mot de här bröderna Lindberg i Karlamark. Om det kan jag säga så här att de här bröderna Lindberg i Karlamark 2004 var väldigt avlägsna för mig. Jag hade som sagt varit där och sålt ett kassaskåp 5 år tidigare. Och så avlägsna var de för mig. Sen kan jag säga det att min inställning till Magnus Wiklunds kunskaper om de här bröderna var ju den att han och jag hade aldrig någonsin pratat om de här bröderna i någon form. Och det gjorde vi inte under torsdagen heller. Så om han kände till de här bröderna eller inte, det hade jag som ingen som helst aning om. Jag tror jag är färdig med torsdagen där. Sen fredagen, den har jag inte så mycket att säga om. Om det inte är någon som har några frågor om det, men jag tror inte jag kan säga någonting om fredagen. Jag tror inte jag minns så mycket om det heller. Det har varit någon diskussion om att ifall jag var till Finland och hämtade diesel. Jag utesluter inte att det var så. Jag har inget minne av det. Jag vet att jag var över ett par gånger kring de här dagarna. Sen lördagen, och då lämnar jag fredagen. Lördagen, det är alltså påskafton, som jag minns det, så Magnus ringer mig och undrar bara vad som händer på en lördagsafton eller en påskafton. Och jag är ju lite, jag är ju inställd på att inte göra någonting särskilt alls, men jag tror jag säger det, men om du kommer förbi kan du åka ner till Luleå eller någonting i den stilen. Och det visar sig ju då att han kommer förbi, men han kommer ju så jäkla sent, så att det är ju liksom, jag vet inte vad klockan är, efter 11 i alla fall. Ursäkta, nu ska jag hosta. Sådär. Så när han väl kommer så blir det som lite inaktuellt att åka ner till Luleå i alla fall. Jag tror vi gör en sväng ner till Älvsbyn i alla fall. Kolla om det är något öppet på Sparta eller någonting. Eventuellt köpa cigaretter, det är möjligt. Sen åker vi i alla fall tillbaka till Visträsk. Och han blir kvar där. Jag tror han slaggar på soffan där, någonting i den stilen. Jag går upp och lägger mig på kammaren där jag har min säng. På morgonen när jag vaknar så är han borta i alla fall. Söndagen, och nu lämnar jag lördagen där. Alltså det enda minnet jag har från söndagen är att jag är väldigt säker på att jag var med mina tre pojkar i Luleå på Hertsöbadet på eftermiddagen där. Skulle någon överbevisa mig om att det inte var så, så då, det är i alla fall det har jag ett starkt minne av, att det var på det viset. Det borde ha varit så. Och söndagen hände väl inte mycket mer än så heller. Då lämnar jag den dagen. Sen är vi framme vid måndagen. Har inget minne av någonting som hänt under måndagen alls. Då kommer vi fram till tisdagen den 13. Det är en intressant dag.
crimecrime.se. Och då är det väl så att då ska jag åka ner till Stockholm på tisdagen. Och jag ska åka ner. Elvi vill att jag ska köra ner hennes bil. Och hon vill att jag ska ta med mig en del av hennes lager av de här nepalesiska produkterna som jag nämnde tidigare. Och det är hennes bekant Nabin Tapalaya som har de här det här lagret. Så jag åker hem till honom. Och det är därför jag var lite konfunderad över det här samtalet som var från Elvis telefon 16.25. Och det måste förklara sig på det viset att det är någon bekant till Elvis som har varit hemma i hennes hus i Visträsk och som har tillträde till fastigheten och som har ringt Elvis. Det är jag 100% säker på att det måste vara på det viset. För jag var 16.25, då var jag definitivt i Älvsbyn. Jag vill minnas att jag kom hem till Nabin 2-tiden, möjligtvis något senare. Och stannade där ganska länge, 2-3 timmar. Därför att Nabin har besök av sina bröder från Nepal som har kommit dit för att fira nyår med honom, nepalesiskt nyår, tydligen den 13 april. Jag vet att jag stannar där flera timmar. Och under tiden så konsumerade jag lite alkohol faktiskt. Inga stora mängder överhuvudtaget, men kan väl säga ett par centiliter whisky och kanske så mycket som en öl. Med avsikt att köra bil efteråt och lite halvt bekymrad över om jag tangerar den här minimala gränsen på 0,2 promille eller vad 17 är. Under tiden där hos Nabin så framgår i alla fall att Nabin ska ner till Stockholm han också. Så att jag tycker det är alldeles förträffligt och kan ju han gärna åka med mig ner. Så får jag sällskap om inte annat. Men han avböjer och det tycker jag är lite märkligt. Därför att han är ju definitivt inte stadig i kassa, Nabin. Det framgår ju om inte annat av deras futtiga nyårsfirande. Jag törs ju knappt röra deras kyckling som de propsar på att jag ska snaka på. Så att det är lite fattigt här. Så jag tycker det är jättetråkigt att han inte vill följa med mig. Men han bara undviker det här. Så att då ringer jag till Elvi. Som ju är lite grann av en mentor åt Nabin och har mycket bättre kontakt med honom. Och förklarar för Elvi liksom att hon måste prata med Nabin och försöka få honom att förstå att för mig är det inget besvär att han följer med. Han ska inte känna att han liksom tränger sig på något sätt eller vis, eller att han har några skyldigheter att betala för sig eller någonting i den stilen. För jag undrar om det är därför som han inte vill åka med mig ner. Så Elvi pratar med Nabin och sen får jag tillbaka luren och då förklarar Elvi för mig att det förhåller sig på det här viset att anledningen till varför Nabin inte vill åka ner med mig, det är för att hans bröder är uppe på besök och de träffas så sällan så att han vill inte avbryta den möjligheten att umgås med sina bröder tidigare än vad som är nödvändigt, i alla fall inte av den anledning som jag föreslår, att han ska komma ner till Stockholm lite smidigare. Anledningen till att jag dröjer kvar hos Nabin så pass länge, det är ju för att
Nabin gör det klart för mig att de här, de här nepalesiska produkterna som jag skulle hämta hos honom finns hos en bekant, Gun Wallström tror jag hon hette. Torrt i halsen är det. Och hon är tydligen på jobbet och kommer inte hem förrän vid sex rycket. Så det är helt enkelt därför vi blir kvar. Vi väntar på att hon ska komma hem. Jag vet att Nabin vittnade i tingsrätten och gav en väldigt skev bild av den här händelsen. Han säger att han vill inte ha någonting med det här att göra helt enkelt. Han slår ifrån sig. Jag tror inte han förstår riktigt innebörden av vittneseden och sådana här saker. Så han säger att nej, jag var bara där några minuter. Men så är det. Kanske hade det funkat lite bättre om han hade fått göra sitt vittnesutlåtande på engelska. Jag hoppas att han kan bättre svenska nu, för han ska väl höra sig igen. I alla fall, då är vi framme vid 18.00 och då åker vi hem till Gun Wallström som bor en liten bit ifrån. Och jag blir väl då lite paff över hur jäkla mycket grejer det rör sig om och hur skrymmande det är. Men det är ju tre väldigt stora lådor som ska in i bilen. Och då måste jag lasta bilen lite tokigt, för att jag har ju redan en madrass som är tillhörande en bekant, Li Lindström. Och tanken är att den här madrassen ska jag ta på vägen ner till Stockholm, så ska jag förbi Piteå och lämna av den. Så att vi får stuva in de här nepalesiska produkterna på det viset att vi ställer en av de här lådorna i bagaget. Det är ju en Toyota kombi det är frågan om. Och den andra lådan ställer vi i baksätet där madrassen befinner sig. Och den tredje lådan ställer vi i framsätet helt enkelt, där den tar väldigt stor plats. Och det är väl möjligt så att Gun Wallström uppfattade mig som lite, ska jag säga, vad är det rätta ordet? Hon beskriver det ju väldigt korrekt i alla fall. Att jag håller mig undan på något sätt. Men det är för att jag luktar alkohol. Jag vill inte att hon ska reagera på det helt enkelt. Inte för att jag var orolig för att jag skulle åka fast för rattfylla. Men det hade väl varit lite onödigt att behöva kontrolleras för rattfylla. Om jag säger så. Så därför så håller jag mig lite borta från henne helt enkelt. I samband med inlastningen av den här bilen. Jag tror det slumpar sig så att när den här bilen är ilastad så ringer Magnus Wiklund. Och berättar någonting i stil med att han är i Älvsbyn eller på väg. Och ska precis komma till Älvsbyn. Och vi bestämmer oss för att träffas på OK-macken i Älvsbyn. Och ja, det är ju fortfarande min ambition. Det som jag vill ha ut ifrån min kontakt med Magnus Wiklund. Den att jag vill att han på något sätt ska kommitta sig i den här projektet som jag har nämnt tidigare.
Men sen är det väl även så här att han har pratat lite grann om att han har en lägenhet i Stockholm. Crime, så vi har även pratat om att jag ska få ha tillgång till den när jag är nere i Stockholm. Jag har i alla fall inte fått några klara besked om vare sig det ena eller det andra från honom. Så jag gör ett sista försök helt enkelt när vi träffas då på OK-macken i Älvsbyn. Men anledningen att jag dricker vatten är för att jag torr i munnen och har det. När Magnus Wiklund dyker upp så jag reagerar på en gång på att han är narkotikapåverkad. Jag märker det tydligt. Och hade väl kanske tänkt att jag ska demonstrera de här produkterna för att visa han lite, försöka väcka hans intresse i och se liksom möjligheterna och så vidare. Men det lägger jag väl ner i stort sett på en gång. Alltså det är ingen idé att börja prata om sånt där och då. Så vi sätter oss i hans bil och pratar väl, jag tror inte det är många minuter överhuvudtaget. Under tiden så är hans far som var med också ner Erland. Han står utanför bilen. De här bilarna står alltså parkerade bredvid varandra. Och det har ju gjorts vissa iakttagelser över den här lasten som den här Toyotan var lastad och hur den var lastad. Och det har väl tagits lite grann som intäkt för att man kan tro på deras berättelse, därför att den går ju lite grann isär här. Det är ju så här att den här madrassen som jag pratade om, den är ju lastad eller instuvad i en nylonsäck, en brun nylonsäck från postverket. Och den är ju vid det här laget väldigt upptryckt mot rutan. Och för en utomstående betraktare så kan man väl lätt få intrycket av att hela bilen är fullastad med jutesäckar. Vilket den absolut inte var. Och jag kan väl tillägga också att om Erland var påverkad av knark eller inte kan jag inte uttala mig om. Och det har jag aldrig gjort heller. Då skiljs våra vägar åt här i Älvsbyn på Åkermarken. Och här går ju våra historier väldigt, väldigt brett isär, ska man säga. Så att det kan ju vara intressant att ta reda på vilken version är den riktiga. Min version är i alla fall den att jag nu är på väg till Stockholm. Jag har gjort allt jag ska göra. Jag åker lite snabbt upp till centrala Älvsbyn och köper en hamburgare. Och sen kör jag ner till Piteå för att åka hem till i första hand Susanne Nilsson. Jag skulle nästan vilja avbryta här av två anledningar. Därför att det är inte helt fel tidsmässigt med tanke på att det är lunch och sådär. Det är inte jag som avgör det. Men jag får som ett intryck av att det är väldigt viktigt att ni som sitter här har koll på vad man säger, kartbilder, vad det är jag pratar om. För att om ni inte vet hur geografin ser ut här så då... Vi har i alla fall möjlighet att se till att ni har den bilden klara för er. Jag vet inte, vad säger du, Thomas? Alltså vi har inte skaffat kartor som ska uppförstoras under lunchen för att kunna visa på skärmen. Det är lite tokigt om man liksom föreställer sig någonting som inte liksom stämmer överens med verkligheten. Jag tror vi är ganska bekanta, men har ni förberett kartor så kan vi titta på dem. Och klockan är mycket nära lunchtid. De ska bara förstoras under lunchen. Är det okej det? Då kan vi göra det, tycker jag. Klockan är 12 så vi kan byta.